Pontans vlogg. Hua Yang 24-25 episod 1 tar sin början. Det är ju lite höstigt hemma. Snart så åker vi iväg. Hello alla YouTubers och followers. Frida tycker det är jättekul. Här har vi då packat en massa. Min fru ligger och vilar, för snart ska vi åka. Frida, hello, säg hej till publiken. Här har vi bags. Min nya golfutrustning ska med. Vi har väl cirka 8 kilos övervikt. Men 130 kilo. Ja. Och det klarar vi oss inte på. Nej, vi måste ha 8 kilos övervikt. Ja. Men. To be continued. See you in Hua Yang. Pontans vlogg 24-25 fortsätter. Amelia, är du redo för att åka till Thailand? Ja! Farmor? Amadeus? Amadeus, är du redo att åka till Thailand? Mamma, Mary? Ja, redo här. Taikon, här har vi med oss 138 kilo. Så, jag sätter min väska där om det går bra. Så där. Nästa Arlanda. Ja. Pontans låg 24-25 fortsätter. Här står vi vid gaten. Föräldrarna super till. Medan barnen... Ja, de är ju nyktra i varje fall. Amadeus. Amadeus. Amadeus ska flyga flygplan. Ska flyga flygplan? Ja. Ska flyga flygplan? Ska flyga flygplan? Ja. Säger du Amelia? Amelia? Ska vi sitta på rad 15 nu och jag kollar på video? Filmer. Beställa Coca-Cola och chips. Ska vi göra. Snart. Typ. Ja. 50 minuter till. Då åker vi. Till. Dua. Nej. Har inte ens kommit än. Det kommer från Oslo. Så ska det städas först. To be continued, everyone. Pontans vlogg 24-25 fortsätter. Episod 1 fortsätter, ska jag säga. Sitter på loungen i Doha. Har suttit här då liksom i 1,5 timme. Vad då hur jag ser ut? Det är så här jag ser ut för fan. Det är mig du har gift med. Då får du skärpa dig. Har du gift med mig? Ja, det hoppas jag. Det är mig jag har gift med mig. Har du råttor i fickorna eller vad är det frågan om? Det kan du ge fan på att jag ska. Det här ska jag lägga ut alla dagar i veckan. Här sitter då mamman till dessa barn. Med 1, 2, 3, 4 vinglas. Ett ölglas och där är 2 vinglas. Och där har vi fyllt på inför färdkosten. Om inte socialtjänsten gör en orosanmälan nu, då kommer de aldrig att göra det. Ja, nej, men vi syns i Bangkok, hörni. Då är det boarding om en timme. Här är det 6 timmar till med den här marodören. Sören, de kallar dig Sören för du är marodören. Kurt. Kurt Tommy. Sven Tommy Kurt. Ja, vad du ser rolig ut. Ja, titta. Titta. Gott. To be continued, everyone. Vad gör du? Sätt dig nu. Vad gör du för något? Sätt dig. Så ja. Ja, vad duktig det är. Nej, inte hoppa. Sätt dig ner. Ja, jag vill det. Vi alla tre kommer sitta tillsammans. Ja, exakt. Alla 5 kommer sitta tillsammans. Nej, jag menar alla 5. Men alla 4.
Ja, Pontans vlogg 24-25, episode 1 fortsätter. Här sitter de redo, stödstrumpor. Amadeus är fortfarande vaken. Amelia har ögonskydd, öronproppar. Ja, nej men, see you in a moment då. Pontans vlogg 24-25, episode 1 fortsätter. Nu har vi varit nere ett dygn. Ja, ett och ett halvt typ. Och vi har väl kommit in i det rätt snabbt. Eller vad säger du, min fru? Det är bra. Lite trött, men det är bra. Nygjord smoothie, ananas, ingefära, lime, vatten. En cappuccino, ryker i koppen. Scrambled eggs med lite cocktailtomater. Ja, vi kan ha det sämre. Idag ska vi bara ta det lugnt. På onsdag kommer en tvättmaskin levererad. Imorgon kommer en tv levererad till Kristoffer och Mary som ska ha tv i huset där de hyr. Till barna. Snuskigt billigt. TV och TV-bänk typ 5000 kronor. Sjukt billigt. Här nere med grejer. To be continued, everyone. Så där, Pontans vlogg 24-25 fortsätter. Episod 1. Då är man uppe i Köyberi. Ska lämna in hojen på service. Den har ju gått 5,5 så att det är dags. 4100 watt. 3 timmar senare. Nu är vi klar. För hemfärd igen. Från Kawasaki i Köyberi. Ja. Här kanske man ska köpa. En Lambretta. Cool. Jävligt cool. Kostar en sån här då? X200. Den var jävligt frän. Svart. Och grå. Och här borta har vi en Honda ADV 350. Säljer de Honda också? Här är ju för jävla fräna. Det är en sån här som Putte har. Just det. Mm. Kanske kan vara något det här. Får vi se. To be continued. Väldigt bra service här på Motoholic i Köyberi. Fick man låna en Ninja RR 125i. Som liten lånehoj när man lämnar in motorcykeln på service. Kan man strosa runt här i Köyberi och fika lite grann på 7-Eleven och åka ner till marknaden. Och här inne står lilla moppen, nyservad och klar. Nya stift, ny olja, nytt luftfilter. Allt perfekt, klappat och klart. Jag bara tuta och köra igen. Så där är vi hemma hos David och Ann här och ska bjuda på lite godsaker. Vad gillar du mina nya fräcka backspeglar då? Fäller man ner dem när man inte behöver dem? Jo. Fräcka. Bättre eller? Så
Jaha, då firar vi Ubbe här nu då på hans 65-årsdag. Hur känns det? Ja, det är... Sportfråga. Det är bara bra alltså. Det är bara bra alltså, ja. Du känner dig stark. Ja. Idag är jag stark. Så. Idag är du stark. Ja. Just idag är du stark. Idag, ja. Ja, ja. Fast det är en Hammarby-slogan så känns jag stark. Ja, precis. Eftersom vi har en AIK-tårta som djurgårdaren ska mörda. Ja, det här blir trevligt. Ja, det är bra. Mycket trevligt.